Alltså, ska spränga den. Struktural analys kom... Tallrik! Tallrik alloy. Tallrik alloy. Det låter seriöst som det. Tallrik alloy! Man ska säga hej på ett konstigt språk. Vem är du då? Blast shield lock and gauge. It is vulnerable even with the heavens webs of fire. Och det är en jävla stor blå grej. Doubt vessel located. Griffin class frigate is identified as the GFS Thesis. Det var nästan, Thesis. Ja, men det var nästan Theosaurus som sitter i chatten. Din missil. Den var liten. Gör det inte, Budor. Hur ska vi ta oss upp på taket? Hur ska vi komma upp? Kanske måste vi hoppa upp på taket. Kan bara skjuta på dem där. Ja, nu kan vi vrida på oss. Vad jävligt bra. Det kan du stå på. De där ljusa bollarna, kan man göra något med dem? Nej, boll. På riktigt, vad är de där bollarna till? Prydnad. Hur tar vi oss in i fregatten? Kan du inte bara springa där jäveln? Alltså, det var nog såhär specialmaterial, men vi kan ju prova och... Lol. Det var lättare än vi trodde. Då vet vi, Fanius alloy, det är inte farlighet. Oj. Styr åt höger. Just det. Va? Måste man komma någon annanstans ifrån? Jag tror att det är, ja, men precis, jag tror att det är någon dörr man öppnar sen. Så här vrider runt eller vad. Och det är en sån där, nej. Lock emot oss när vi laddar upp, så jag vill inte ladda upp. Och den tål inte sidor. Okej då! Den är snyggare i på Wii än vad den har varit innan. Mm. Den är också extremt gullig när den kommer mot dig. Det är som en hund. Fast hundar är inte gullig när de kommer mot dig. Jo. Nej. Det är en myt som hundar sprider. Den är väl gullig, antar jag? Dörren är jävligt offline. Du fattar inte offline det här är. Vakuumstängen är stängd. Kan bara öppnas från insidan. Protective panel håller... Security camp, lock, shoot them! Shoot the fuck! Shoot the locks! And the area turns red. Nej men hej! Skjut bollen här, annars dör du. Nu somnar också. Skjuter vi dem? Ska dra i dem, tror jag. Kan allt! Kan han allt? Vem kan det? Jo, Anton Alvin, såklart! Kanon kan Anton. Du menar... Ja. Oh, hemlig boll i golvet. Det här är ett bra sätt att bygga sitt hus. Man måste dra saker. Massa grejer för att det kommer upp en grej i golvet. Nej, kan man vrida på? Nej, kan man inte vrida på? Vem tycker att så här, jag vet, vi har en funktion som gör att vi fäller upp den här, men vi bara fäller upp den halvvägs. Du har laddat ner kartan från området. Det var ett jävligt avancerat sätt att kopiera en fil från hårddisken till sin iPod, för det var ju precis det hon gjorde alltså. Ja. Det där jävla iTunes-uppdateringar ska alltid vara så krångligt. Den ska alltid uppdateras först och främst. Var det inte en till på andra sidan? Nej, du är klar. Var den?
som såg fram. Objektivet är färdigt. Nu kommer det ljud, nu kommer det ljud. Samus, satellitens data har avslöjat att två distinkta energisignaler. Vem är det som kissar? De måste ge kraft till sädskölden. Om de här målen blir eliminerade så kan vi ta bort skölden helt och hållet. Vi har laddat upp platsen där energisköldssignaturerna och för att du kan landa i närheten. Tryck 1 för att gå till kartskärmen. Jag går och matar katterna då. Jaha. Han kom förbi och visade att nu är jag hungrig. Jag ser det. Han står där i hallen och är så här. Food, please. Ja, är det dags för oss ett också? Ja, vi tar jag säger, spring till sporrummet och sen så tar vi och ger oss. Då kan vi passa på att fråga chatten här. Hur har ni känt under denna långa, långa ström? För att det är rätt mycket spel kvar. Jag vill fortsätta spela. Men vi tar väl hur som helst en middagspaus. Och så får vi återkomma, antar jag. Oj. Eller? Yes. Hur känner du, Anton? Är du ja. Up for it? I'm up for it. Eller är du down for not? I'm down with the rhythm. Ja. Men vi går och sparar och sen så tar vi en paus i en timme. Så är vi tillbaks vid 7. 7 säger jag. 7 blir bra. Det är skitbra. Det är skitbra. Vad har vi sparat med, Anton? Vi har det på skeppet. Är det på skeppet? Åka. Fanns det inte ett spårrum närmare då? Nej, inget S här. Ja. Inga det var, S här. Det var skeppet där. Då tar vi skeppet, ja. Jävlar du. Ont om spårfira på det sättet. Oj, nu blir det story också. Du, nej, Anton. Men jävlar. Det blev mer action än vi hade räknat med det. Vad ska vi göra nu? Ska slåss mot dem där. Det är de här krabbgubbarna. Den röda blinkar och den siktar här. Det är jävligt omöjligt. Men varför siktar den där? Ja, för... det är is. Ja, det är is jag står på. I know. Alpha hopper. Men den hette så. Jävlar. Hur många är det? Ja, det är ju två. De bara står i varandra. Men ibland så känns de som tre. Tryck och håll plus ja. Om du går in i hyperläget. De bara, det finns hyperläge. Du har för lite energitankar. Ja, man använder sin energi. Men använder man upp den så att den liksom inte kommer tillbaka? Eller? Ja, hur får vi ny då? Vi är fast här nu. Det är inte bra. Får de bara att mörda med? Man kan skjuta bredvid dem också. Det kommer en ny hela tiden. Såg du? Ja. Ja, nu får vi lite energi. Nu kan vi hypermoda. Okej, så man använder en energy tank. Bara mörda dem inte. Okej. Härligt att du låste upp det här, Anton. Det blir jobbigt annars. Nu är det här, man ska veta var man kommer ifrån. Min generella princip är att jag aldrig vet. Det gör allting mycket lättare, tycker jag. Det är inte så bra, faktiskt. Det är en bra generell princip att leva efter. Jag vet. Är det inte vet? Det inte vet är att jag vet. Så jävla mycket kanabon. Nu rullar vi till skeppet. Den där lilla kanten gick bra. Jag har glömt bort helt vad det vi gör. Vi sprang och sparade. Ja, men vad fan är det för spel vi spelar?
Vi spelar Metroid Prime 3 Corruption. Vi som är här, det är jag, Samson. Och jag, det... Anton. Och inte Frankie. Nej, jo. Det är Anton som styr. Ja, ja. För han är den enda som orkar. Klarar av det här med Wiimotes. Ja, och sen är jag ju känd från Retroresans kommentarsfält. Så då ett glas vatten. På riktigt, vad var det vi höll på med? Jag tror vi skulle tillbaka till skeppet. Köpet. Fast nej, det gjorde vi för att, bara för att spara. Ja. Nej, jag har inte sett någon Yoshi. Vad du sett din Yoshi? Där. Christian frågade om vi har sett hans Yoshi. Vi missar den. Posta... Posta gärna. Anton, du har en blå väg där. Take a blue road. Men du har också ett frågetecken. Ja, där är vitt. Ja, så men vi, upp vi ska hitta vita grejer. Vi ska ner i hålet i marken. Ner i hålet i marken. Så rakt fram. Mm, först ska vi kolla den. Nej, den är också vit. Det var det jävla. Mm. Ja, men så jag säger att vi börjar med... Men du, vi kan ju landa där borta. Det är en landningspryl där. Då... Anton! Flyg! Använd planet! Flyg med planet! Gör det du ska! Spela spelet! Peka, tryck, gör allt! Du får också spela fel, det gör det hela tiden roligare. Nej! Är det någon som vet man spelar spelet, säger jag? Alla vi spelar är livets spel. Level up på den! Pinsamt, ja, nu går vi vidare. Nej, men där, är det där? Åh! Oh! Christian säger att vi ska kolla på Facebook. Ja, jag plockar fram den. För att jag tycker i fan att gå in på Facebook. Nu, jag tittar på mitt kortspel. Hallå? Hallå, eller? Jag är jättedålig på att ha tid. Och svinga lite så här. Här har ni Yoshin då, som Christian har gjort. Vad tjusig! Precis just som Yoshi! Och eftersom att vi tittar på Yoshi så snurrar Samus. Så ursäkta snurren, men det var en glädjepirett. Det där är Yoshi från Yoshi's Island, om jag inte missminner mig. Men jag är inte så fel. Det såg ut så. Animation. Åh, nu kommer det video! Oj, oj! Åh, han spände sig, det kom blixtar. Tjena. Nu aktiverade turboläget direkt. Ja, det är det vi behöver. Vi ska skanna något. Kreaturet har äntrat hyperläget. Normala vapen gör mindre skada. Den är känslig mot hypermordattacker. Anton? Jag är så jävla pro. Ja, jag fattar direkt. Veteran. Ha, det är jag. Veteran. Vad heter han? Christian säger att den inte är från Yoshi Island, den är från Google. Våra skanningar detekterar att vi behöver höga nivåer av kristalliserad fuel gel. Bränslegelé. Ja, det är det som finns i den här. Då kan du alltså elda den. Ja! Brackball. Kom in. Det är rötter. Rötter, det är missilen. Det är missilen. Missilon! Jag vet inte, det känns skönt att vara fransk när man säger saker. Vad skönt att vi har fått 4 stycken så här tidigt i spelet. Himla nice. Livspatruller. Ja. Livspatruller, japp. That's the word. Vad öppnade vi upp nu? Vi vet vad det blir. Man kan hoppa där mellan. Men där kan vi vara. Kan man. Landa där och sen där. Du kanske bara på hoppa. Jag ser aldrig när man kan hoppa. Jag kan så mycket. Jag kan hoppa, jag kan andas. Jag kan titta. Så mycket du kan. Anton kan grejer. Anton, mannen som kan. Oh, kanon kan Anton. Den ska vi... Ja, du, handen! Det är bra att det alltid är samma rörelse. Att ni är lika förvirrande varenda gång. Fast jag tycker det är ganska bra. Kraftfält behövs det mer av, tycker jag. Generellt i liksom tekniken idag. Det känns lite som en plats som man bara... Kraftfält, hörni! Kraftfält!
Ja, men visst, istället för fönster så att man hade så här kraftfält. Det där är ju en sån där som lever. Rymdparads ATC. Det är lite som en plats där man står och skriker på grannen. Jamming bacon! My god, don't jam the bacon. Don't jam the bacon. Den är stängd. Compound gate sealed shut. Suit weaponry is insufficient to destroy its thick arm. The habadoo is a gragadoo. You gotta do the flabadoo. You gotta do the flabadoo. Vad exakt var det som ändrades av att du gjorde en vrid och mening på den där? Raggedy Goo. Det var en force field removed. Det tyckte vi var jävligt. Men jag fann mig att den var i samma rum, men det kanske inte var. Det kanske var där. Det kan vara. Ja. Gå vidare. You never know. Det är när man går riktigt nära som man ser bara, öh, textur. I try not to. Men det är åtminstone inte Nintendo 64-interpolation på det, som det var i det förra spelet. Ja. Ja, det var ju lite mycket. Men två var lite bättre än ettan. Ja, men det är fortfarande så att du har inte besökt mycket lagringsutrymme på en kub. De hade ju så små diskar där. Liksom. Det är lite debris, tror jag. Used to storage stuff inside. Insufficient. Det var... Vad var det som var insufficient? Din stil? Min vapen. Där hade du en sprängvägg väl? Men det ser lite ut som en trasig vägg där, va? It's a crack in the wall. Bakom den. It's a crack in my butt, but you don't blow that up. Vad menar ni? Där. Den där? Mm. Varför kan vi inte skanna? Nej, men skjut bara. Det kanske inte är... Vad är det som är mörkt då? Ja, det är krakable. Ja, men du kunde inte komma åt den där, eller? Rakt fram, in i hålet. In i hålet? Svänger höger, aningens höger. Men alltså, den här väggen är i vägen. Väggen är i vägen, går det inte att göra. Där, där! Där är den! Jag ska... knyckla! På andra sidan också. Det är två nu stycken. Har du... Nej, det var inte. Jag gör nu tid! Jävlar vad bråttom det blev. Och den gick ner. Du ska dra i den, sen ska du gå upp. Det var väldigt kort den lät, så att... Ja. Scanna den. Jam and beacon override. Appears vulnerable to electrograpple forces. Mm-hmm. Du måste ju aktivera någonting som sen bzzz, går in genom den där och öppnar. Visst är det så? Okej, den har på ganska länge. Eller? För att du ska aktivera den ska du gå tillbaka upp till det där rummet där du drog i reglaget. Håller du på så tillräckligt länge för att hinna? Det finns ju ett enkelt sätt att kontrollera det. Det är den där som snurrar. Kan man dra in flera gånger? Att det är det alls. Jag tror att det är någonting mer du ska göra med den där satellit override grejen. In the same room. Ja. In the same room, Christian undrar ifall det är någon av oss som har spelat spelet förut. Anton, du har väl spelat förut? Ja, men det var 7 år sedan typ. Alltså precis när det kom spelade det samma. Så Anton har spelat det när det var nytt. Vi andra är helt gröna på spelet. Ja. Därav att det tar tid med saker. Jag tycker det är coolt. Hypermode? Och så skjuter du. Det känns som att du ska aktivera någon stråle eller någonting. Där uppe i rummet, va? Men var det där? Men där är det många problem. Men där är ju rummet som du var i, där du drog i köfräsen. Kan du grappla där uppifrån? Nej. Man, du ser, den tappar siktet om jag går hit. Typiskt. Mm.
Fast nej, det finns inget. Okej, vad skulle kunna träffa det här området? Skjut allting på väggen där. Du hade djur på väggen. Eller gå och dra i den här om och igen utan någon anledning. Jag tror du menade att vad ska jag... På väggen, bakom dig. Ja. På den? Där, nej, till höger. Där är det som går på skjuten. Den där ser ju ut som att man skulle kunna göra någonting på dem. Men det... Vi kanske ska få hjälp med... Den? Ja, titta. Den här ska skjuta på den. Okej. Det är så vi ska göra. Vi drar den och sen så... Ja, så ska vi sända på skeppet som ska skjuta ner den. Vad sa den? Någonting required. Gunship required increased firepower. Jaha. Så vi kan inte gå vidare här. We need to find it. Då får vi leta efter några rum som vi inte har varit i. Men... Det var inte så mycket att göra här då. Men fanns det någon till plats vi kunde ta oss till? Nej. Nej, det finns ju, där finns det platser. Rum. Där har vi inte varit. Ja. Och sen finns inte... det botten där nere i källaren på den andra. Inte där, andra änden. Ja, men det är också vitt. Ja, men... En vit dörr liksom. Ja, det vita är silver, ja. Eller isödda där. Precis, och där är det också is. Så vilka dörrar har vi Kabigo i då? Vanliga och röda. Jag menar mer vilka dörrar på kartan som vill vi gå och undersöka. Mm. Okej. Okay. Ingen där. Do, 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 men vi tog ju bort ett force field. Nej, det var ingen, det var väl säkert för att ta sig vidare. Ja. Det känns som att vi nått. Vad kan man tänkas få som skeppsuppgradering? Jag tycker det känns lite fragmenterat när man har så här att kartorna inte riktigt sitter ihop. Mm, och man flyger mellan det. Det gör ju egentligen, det är samma sak som att ta en hiss. Ja. Men det känns... Det är känns fel. Och varierar. Och där är ju... Här kanske vi hittar. Don't get your hopes up. Men gå in i det rummet igen. Men... Det är ju nog mer där. Nej, inte på det. På fortis. Säkert. Kan man inte rulla här? Det är för att man ska få mer belöning om man skjuter nästa. Ska vi verkligen flyga härifrån? Det känns ju inte helt rätt. Är det någon från chatten som har koll? Hemskt gärna hjälpa till. Mycket hemskt gärna. Vet du vad? Bara för på skoj ska jag märka ut kartan. Här. Man kan trycka något för att märka dem lite. Där. Det är inte vad smart. Jag vet vad det är dit vi ska. Yes! Bro, smart. Ja. Mm. Vilka är din favoritfärg på Samus? Svårt, jättesvårt. Jag gillar original Samus. Du vill ha en original orange liksom? Ja, jag gillar orange. Ja, det är nog snyggast faktiskt. Ska du slå hemliga koder igen? Tröttna. Vad gör alla de andra coola displayerna där inne? Inget. Har vi varit där? Nej, det fanns en till plats. Ny plats. Där kanske man kan få grejer. Mm. Ja, Christian säger att Gickel kommer med bra råd som att testa att skjuta något. Det ska vi prova. Och det är så fint med vaggan där. Mm. Som jag när jag sover. Jag vickar på stjärten i alla fall. Ja, men jag vaggar när jag trivs. När jag typ... Du trivs inte när du sover.
Ofta när jag ligger och myser med Frankie så börjar jag vagga. Så. Vilket kan vara smärtsamt om han tar stora vaggningar, det vill säga krossa mig. Det låter ganska jobbigt. Mm, det är lite jobbigt. Fast värsta Samson gör är när han vill gosa och jag är nyvaken och det kommer en så här Samson-klump som bara trycker sig mot dig och bara aj, jag kommer att ramla ur sängen, vad händer? Jag vill inte. Aldrig hänt. Okay. Storm disk is designed to rotate inside the wall where the gel spot is ignited. Okej, okay, så jag gör så som blastar den till. Aha! The P is explosive! Explosive P! Don't pee on me! Oh, han har också gått in i väggen. Stonework heads blocking access to the transportation shaft. Unable to enter from this side. Rubber-de-boo. Stonework deputy. You gotta go around the place. Rockety-goo, rabbit-de-foo, and kill them motherfucking dogs. That's not a dog. That's a knife. Yeah, okay. What's up, dog? Oi! Reptilicus teleporterar korta distanser. Högt aggressiv och territorial. De gillar ett begränsat område som den anser vara sitt eget. Då ska vi inte störa. Ursäkta mig, vi går på, excuse me, we're just trying to go past you. We don't want violence. Where is the bodega? Sprechen sin Deutsch. Spirit à la playa and all that. We care about the small people. Oj. Oj, vad den håller på. Snakeface. Det är en grej. Det är så söt. Den pumpar fuel gel. Fuel gel pump. Ser jättegullig ut. Där ska vi smälta. Där har du ett bollhåll. Bollhåll, Anton. Fast bollhåll. Ja, men du. Ta bollhåll. Jag måste smälta för att komma igenom. Men du kan inte. Nej. Du har inte den än. Anton. Du kan inte. Det behövs inte. Bollhåll. Nej, Anton! Åh, här kan det vara. Hur ska jag båda? Det var det jävligaste. Behöver jag på båda sidorna? Se. Both sharp. Det ser som tänder på en... På en... Så mycket coolare med såna där haklappar med såhär flames. Det ser ut som en flodhästmun. Och vad mycket ställen man kan gå till. Ja, det är skitstort. Jag vill gå höger för då, den går runt. Nej, det går vidare. Åh, det är så mycket pilar! Oh. Och det är dit vi ska! Kolla! Frågetecken, ja, vi går dit först. Nej, men det är någon slags vidare sluss. Ja, men gå och kolla där först då! Ska vi kolla först då? Det är så nära, bara prickat! Jag tycker vi går dit vi ska. Vi kan åka. Kan vi gå igenom orangea dörrar? Oj. Oj. Det är såna kompisar. Jag har kompisar. Hej. Jag har valt att kalla dem glow friends. Jag ska marknadsföra dem här som en present för maketskred. Nu gäller det att veta vart man ska. Glow friends will guide you. Till vänster, ja. Det finns mer än en väg att gå. Det finns massa väg att gå. Sonic-logiken är nog att man vill så högt upp som möjligt. Jag åker tillbaka. Sonic-logiken. Ja. Mm. För Sonic har ju satt så mycket bra grejer med tv-spel. Jag hatar Sonic. Men du vet, Sonic bryr sig inte om dig. Vad som vet. Men i alla banor Sonic vill man ju vara så högt upp som möjligt. Gickel vet vad jag pratar om. Jag vet vad du pratar om, jag har spelat Sonic. Alltså. Det är dock inte bara en Sonic-idé, det är en allmän idé. Ja. Var det? Nej! Vi ska vänster! Sluta! Här går jag också. Du kan gå här själv. Så dödar du dem för hjälpen. Så det är hemligt här. Sekret, som det heter på engelska. Oj. Men ta den då! Det är sjukt provocerande att du bara, nej, åk tillbaka! Jag ska spränga den först. Du kan inte, du har inte bomberna för det. Oj. Varför blev du Stefan och Christer? Jag vet inte, förlåt. Jag ber om ursäkt. Just det, det var så de lät. Det är riktigt så här söndagsångest, Stefan och Christer. Mm. Jag har faktiskt varit träffat människor som inte är pensionärer
som jag säger, jag tycker det är rätt bra. Jag gick i klass med en sån. Han ville bara hålla på med buskis. Det var väldigt jobbigt. Väldigt jobbigt. Stämning. Speciellt vid improvisationer. Mm-hmm. För att då ville, då var det alltid, då skulle det vara snuskigt. Man bara, jag vill inte improvisera med dig, snälla. Kan vi bara inte göra det? Var det här när du pluggade teater? Va? Ja, teater. Det hade varit jättekonstigt om någon skulle plötsligt improvisera. Mattelektion. Vad gör vi? Gör buskis! Ska vi ta en super där? Jag gillar den där femman, va? Mm. Den kan vi skjuta. Missila! Missiluskar! Oj. Vad är det som händer? Jag fick ångestattack när du sa så. Missiluskar? Ja. Det kändes som Vanheden i Jönsson Ligan. Fast jag gillade de där sniffgrejerna som han hade. Som andra, du vet den här. Som ett Lypsyl fast med sniffgrej. Det är jättespännande. Det ska jag fasona på den här. Fasonviner. Snabbt ska det gå. Snabbt. Ja, fasoner. Var det i streamen vi pratade om fasan och fasamen? Oj. Något händer. Jag ser vad som händer. Fast ingen här förstår. Nej, det var innan streamen började. Okej. Fason, override. Rapidly tap A. Det var ju väldigt jobbigt faktiskt.